I've always stuttered. It's part of the who I am. Sometimes the words flow better and sometimes they don't flow at all. But I've never seen it as a handicap. Med sina 5 segrar på USA-touren och 16 segrar på Europa-touren är Sofie Gustafsson en av Sveriges mest framgångsrika golfare genom tiderna. Hon har utsetts till Europa-tourens bästa spelare 4 gånger och år 2000 utsågs hon till Sveriges bästa golfare. Men en sak har hämmat Sofie under åren. Stamningen. Den gjorde att hennes genombrott dröjde. Rädslan för att hålla ett segertal var större än viljan att vinna. Sofie Gustafsson vill idag inte ställa upp i någon tv-intervju för Expressen, men vi får tillåtelse att använda material från hennes segertal som visades upp på scenen efter att hon vunnit Golf Writers Ben Hogan Award år 2012. I want to start by saying how honored I am to be here today. When Ron told me I had won this award, I was absolutely thrilled. Until I realized I would have to make some sort of speech. I hope we can all agree that this is the best way of doing this if we want to get out of this room before the first tea time tomorrow morning. Humorn hos Sofie Gustafsson är det inget fel på. Den är en stor del av hennes personlighet. Hon bjuder gärna på sig själv och hon har lärt sig att talet får ta den tid det tar. Men när hon först debuterade på Europatouren som 22-åring dröjde det över ett år innan första segern kom. Hon började fundera på vad som saknades i de avgörande momenten i tävlingarna. Och då lanserade landslagets mentala coach Kjell Enhager sin teori. Det var stamningen som undermedvetet hade hämmat Sofie från att vinna. My stuttering has been a challenge for sure. But since I've never known anything else, I've got nothing else to compare it with. I'm very fortunate to be able to play golf for a living. A career that doesn't necessarily depend on what I say or can't say. Being able to make money without having to actually work is a luxury very few people have. Efter insikten att det var stamningen som var orsaken kom också vändningen. Sofie fick hålla ett fiktivt segertal för 13 av sina landslagskamrater. 3 veckor senare vann hon sin första tävling i Sverige och 6 veckor efter det kom första segern på Europatouren. Idag, 20 år senare, är hon tacksam över att den mentala coachen kunde se vad som höll henne tillbaka och menar att vetskapen att hon hade klarat att hålla ett kort segertal, även om hon skulle haka upp sig på orden, gjorde att hon slapp ha det i bakhuvudet under tävlingarna. I was actually approached to do a radio show the other week. Seriously? Radio? I don't think that's gonna happen. Idag arbetar Sofie Gustafsson som caddy. Hon är medveten om att stamningen gör att hon själv begränsar sina valmöjligheter efter karriären, men ser fram emot de utmaningar som väntar. Hon vill gärna fortsätta att ge en röst åt den procent av världens vuxna befolkning som stammar och hennes råd till unga människor som letar efter att bli trygga i sig själva, oavsett om de stammar eller inte, är att lyssna på sig själv.